Nu ska vi träffa Sveriges nya ärkebiskop Martin Modeus och har idag suttit på posten i 25 dagar. Ja, och han eh, tar ju, är ju bland annat chef då över en organisation som inte minst har blivit viktig i dessa dystra ekonomiska tider. Välkommen hit, Martin Tack så mycket! Hur står det till? Ja, men det är alldeles utmärkt. förutom att det är tidigt för morgonen. är så alltså är det här tidigt nu. Vi är nästan fann vid nio. Vilken tid hålls de tidigaste gudstjänsterna egentligen? Är det elva fortfarande? Ja, Det är nog lite olika beroende på var man är någonstans i landet. Det kan vara halv tio eller något sånt här mm. också. Mm. Men julotten som vi hade bara häromdagen, när brukar den vara? Det är också olika. Det kan vara klockan sex, det kan vara klockan sju, det kan vara ja, åtta. Sex. Det en del pressar har flera julotter och då, då får man ju lägga dem som man hinner mellan kyrkorna. Jag Vi det att det är 25 dagar sedan du tillträdde. Ja. Hur har första perioden varit? Hur trivs du på jobbet så här långt? Alltså det är väldigt roligt, men det är ju lite ny på jobbet -känslan. Ni vet Man ska försöka fatta alla systemen och veta var grejerna finns och, så där, och lära känna människor. Men, men det, det är stimulerande. Spännande. Mm. Är det också stimulerande på så sätt att du tvingas stå för din tro och förklara dig i din liksom, syn på kristendomen på ett sätt som, du, kanske, som, som man naturligtvis måste göra när man får den här typen av jobb? Alltså det, det ingår ju i, i, i varje prästs och biskops uppdrag. Så där är det ingen större skillnad. Sen är lite sammanhanget lite annorlunda. Det här är lite annorlunda. <laughs> Ännu fler blickar riktade mot sig. Jag ja, vi, ju precis från, från, eller, vi är mitt uppe i julhelgen, för all del mm. där ju kyrkan har en särskild roll i samhället. Hur, hur, har, hur har du sett på, på den rollen den här gången i julen, nu när du är arkebiskop? Alltså, den är ju jätteviktig. och Det är ju ett exempel också på hur kyrkan är väldigt, väldigt lokal. Alltså, julottor, som ni talade om, eller minnatsmässor som är ju en av de riktigt stora gudstjänsterna, de är ju väldigt lokala. Man firar dem i de, de små sammanhangen och, och det kommer väldigt mycket människor. där. Så det, det är väldigt roligt och väldigt viktigt. Men det är mer liksom en förtätning av det lokala arbetet som, som ständigt sker där kyrkan ständigt är närvarande, både i glädje och sorg och också i vardagen. på olika sätt. Mm. Ja, ja, du talar ju om den här, de här gudstjänstbesöken och kyrkan som institution som en, en del av tron, eh, som, som är lika viktig som att man faktiskt bekänner sig att man eh, tror på Gud. Mm. helt enkelt. På, hur menar du? där? Nej, men jag tror att vi i Sverige har skapat en definition av tro som är oerhört smal, alltså som någonting som egentligen bara sitter mellan öronen. Och jag tror att Det är ett av de stora skälen till att Sverige i undersökningar verkar vara så sekulariserat. Jag tror inte på den bilden. Men däremot tror jag att vi har sorterat bort rätt mycket av det som ingår i trons stora sammanhang och betraktar det som något annat. och Då får man den där bilden av att det är jättesekulariserat. Men i verkligheten så tror det handlar om, om hur vi begraver våra döda hur vi firar våra traditioner den här liksom känslan i magen när vi ser en solnedgång, den tysta bönen... Och så där, det är så oerhört mycket mer. Är, är svenskarnas syn och definition av tro är den snävare än vad den är i andra kristna länder? Jag är helt övertygad om att vi i Sverige har en av de snävaste religionsdefinitionerna överhuvudtaget i världen. Där man På andra ställen mycket tydligare kan se hur religion är en integrerad del av livet. Och Det tror jag svenskarna har. Det finns en intressant uh, företeelse i att det finns flera undersökningar som visar att det är fler som svarar ja på frågan ber du? än som svarar ja på frågan tror du på Gud. Och Bara det säger ju mm. att vi har gjort definitionen av tro mycket mycket mindre än vad den i själva verket skulle vara. Men, men Finns det någon risk med så att säga, rationalisera bort Gud i det här sammanhanget, så att säga, och bara utgå ifrån de här ritualerna? Och Personliga nej, nej, men det tror jag inte är en risk. Mm. Alltså Gud, Gud finns med i en människas historia, synligare eller mindre synlig. Och jag tror snarare att det här sättet att, att vidga det, det kan hjälpa människor att få syn på det som man faktiskt redan har, och som man kanske bejakar, men, men som man inte riktigt liksom kan sätta ord på. Eftersom, eftersom tro har blivit så snävt så finns det inte något ord kvar för det där jag känner. Och Det skulle jag väl kunna säga, det är en sån där sak som jag verkligen skulle vilja jobba med. Att hjälpa människor att se vad man redan har, och att vidga det där från det, det snäva. och förbestämda. Mm. För du har beskrivit det kanske som någon form av smygtro eh, till och med som svenskarna sitter på. Ja. och kanske inte inser själv vad, vad den ja. innebär. Samtidigt så konstaterar vi år efter år att medlemsantalet sjunker. Ja, det är klart att om man börjar på 100 så finns det bara en väg. Så att säga. <laughs> Men vi har fortfarande 5,6 miljoner medlemmar. Alltså Det är ju den i särklass största medlemsrörelsen. Så att återigen Om vi går tillbaka till det här med den snäva bilden av tro... Så den riktigt stora... Saken för er journalister att gräva i det är hur kan det komma sig att så otroligt många människor är med i kyrkan mm. i ett land som har självbilden av att man är så sekulariserat Det är något som inte stämmer där. Mm. Men Kristendomen är ju, är ju välkomnande på så sätt att man får ju vara med även om jag inte kan säga att jag tror på Gud, jag tror på det som står i Bibeln. och så vidare. Men Finns det någon gräns där, ändå? att man ändå måste liksom bekänna sig till... Till något, så att säga. Alltså, den svenska kyrkan... Det, vi kallar ju oss för en folkkyrka. Och det, gör, det är för att vi... Det, poängen är inte majoritetskyrka i det. Mm. utan Poängen är att vi definierar vårt uppdrag som att vi har ett ärende till människorna, till folket, så att säga, eller de som bor i det här landet. och Det är att ge livsmod och hopp, att upprätta människor. så att eh, vi, vi möter människor där människor är, vandrar med en bit, här och var i livet. Och så, så litar vi på att Gud är med där och, och, och finns redan där hos människor. Vi talade om utvecklingen i Israel nyss. Vi ser, vi har krig i Ukraina, vi har många liksom eskalerande konflikter runt om i världen. Och frågan är då hur, Det har varit en diskussion också om hur politisk kyrkan ska vara i de här sammanhangen. Hur ser du på det? Alltså jag tror att när människans värde och värdighet och skapelsens värde och värdighet är hotade, då ska kyrkan tala. Mm. Då, då ska kyrkan liksom säga ifrån. Och man kan vända på det och, säga, och, och fråga, om människans och skapelsens värde och värdighet är hotade, vill du ha en tyst kyrka då? Ja, det är rätt få som svarar att man vill det. Utan där tror jag en naturlig och önskvärd plats för kyrkan att tala. Sen får vi hela tiden utforska hur det utrymmet ser ut, men där ska vi vara och ha en roll som, liksom, som, som pushar på. Och Vad är ditt personliga engagemang i de frågorna, kanske inte minst när det gäller Guds skapelse, då, världen, och, och som är i fara? Och alltså klimatförändringar? Ja, mitt engagemang är sånt som jag tror att väldigt många människor har. Det vill säga Jag försöker göra det jag kan i mitt liv leva så klimatsmart som möjligt. Jag försöker tala. Jag försöker ge teologiska motiveringar till hur, hur vi kan se hur Gud skapar människan som en del av skapelsen. Inte som en, så att säga, något som står utanför och ska utnyttja skapelsen så mycket som möjligt, utan en del, en organisk del. Att se på världen med, med kärlek, mm. för det som vi älskar det, det tar vi hand om. Men finns det ögonblick när då mänskliga rättigheter, eller värden går i konflikt med eh, politiken, så att, säga, att de blir politiserade? Alltså Hela världen, eller tillvaron, mm. är väl en massa intressekonflikter. Mm. Och Jag tror att kristen tro ger så att säga, en dimension som hjälper oss att, att, att orientera i detta. Mm. Mm. Men du, vi har noterat att du är en djurvän ja. och, och en naturvän. <laughs> ja. Vad får du ut av att vara ute i naturen? Ja, men det, det hänger ihop med detta. Att vara i naturen och att liksom stanna upp i naturen, det, det förstärker min, min kärlek till naturen. Då. Här har vi ja. en, en skogsduva? <laughs> som du har. Nej, det är ingen skogsduva, det är en vanlig ringduva och så är det är mm. ett bi. Ja, biet där också Är det, ja. är det på stora torget i Linköping eller nej? nej det är i ett växthus där, och det... och Här är en pingvin. Vad ja, ska det... säga det fotograf eh, i de här till de här bilderna, det är ju du själv. Ja, just det. Jag, jag tycker det är roligt att, att iaktta och gärna liksom försöka hitta vad, vad väcker det här för känsla i mig. I, är det där från Skansen eller där har de inte pingviner längre eller från Antarktis? Nej, det är från Sydafrika. Syda ah, Sydafrika, ja. Sydafrika ja. Det finns en liten strand där det finns pingviner. Och den, jag tycker den, den är så liksom utmanande, den här lilla, lilla pingvinen. Alltså den, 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 den stora vågen som kommer. Så där kan väl livet kännas ibland? Va? Ja. Det håller jag med om. Tack snälla för att du kom hit. Välkommen tillbaka och eh, gott nytt år! får vi lov att säga. Mm. Tack så mycket och tack tillsammans. Mm.